Den senaste bibelstunden, då gick vi igenom dopets symbolism och dess effekter. Vi pratade först om hur dopet symboliserar ett död och en liv, om ni minns det. Det här döden och livet är en dom och en frälsning, ett straff för den gamla naturen och en uppståndelse, ett nytt liv av den nya naturen. Och det är också en bild av en förening med Kristi död och uppståndelse. Hur han dog och uppstod, vi förenas med honom i detta. Okej? Okay? Det symboliserar med andra ord pånyttfödelsen och förenelsen med Kristus. Och de här effekterna som finns av det är att den fullbordar vår frälsning. Den fullkomnar pånyttfödelsen och etablerar vår enhet med Kristus på ett mer synligt sätt. Den gör oss till medlemmar i församlingen. Den förenar oss med hans kropp och den ger oss tillgång till nattvarden. Och det är påbörjan av det nya kristna livet som man inte hade förr. Det var en av få av dess effekter. Det var också att man fick en helgande och rättfärdiggörande nåd. Den ger alltså en ny andlig kraft att motstå synd och dö bort från synd. Och den gav oss rättfärdiggörelse, det vill säga förlåtelse för våra synder genom tron. Allt det här är effekterna från dopet. Om ni minns vad jag pratade om det. Det är medlemskapet, det är ingången till församlingen, det är påbörjan av ett nytt liv, det är helgande kraft, det är rättfärdiggörelse, det är förlåtelse av synd etc. Det är massor med rikedomar i detta sakrament. Jag nämnde också att dopet gav oss en stämpel av Gud, ett sigill, minns ni det? Och det är Guds egna löfte som läggs på en person och säger att du tillhör mig. Och du är en del av mig. Så det här sigillet är då det objektiva medlet. Det är där vi ser att Gud försäkrar oss att vi är hans egna folk. Och den här effekten kommer jag utveckla mer i dagens bibelstund. Sigillet. Jag visade, syskon, att alla de här effekterna som jag pratar om, de har en förutsättning att man faktiskt redan är troende. Tron är det interna instrumentet för att motta alla de här effekterna. Utan tro så kan du inte bli medlem i en församling. Utan tro får du inte ta del av nattvarden. Utan tro kan du inte bli förenad med Kristus. Utan tro kan du inte få frälsande och helgande nåd ifrån syndens makt. Utan tro kan du inte bli rättfärdiggjord. Utan tro finns ingen förlåtelse för synd. Så alla dopets effekter förutsätter tro. Tro behöver, för alla de här effekterna behövs tro. Då uppstår frågan. Hur ska vi se på folk som döps utan tro? Och det här är inte lätt att tackla, den här frågan. Varför? För skriften ger oss inga exempel på detta. Bibeln ger oss inte exempel på människor som döps utan tro. Det finns inte sånt att läsa. När vi läser skriften, varenda dop som beskrivs och varenda gång dopet i sig beskrivs, så antar den att alla döpta är troende. Det är det som är i skriften. Så jag kommer inte kunna säga, här finns det en vers som beskriver vad som händer när man döps utan tro. Det finns ingen vers som förklarar det för oss. Men bara för att det inte står betyder det inte att men då kan vi lämna frågan åt sidan och inte bry oss. Vi måste hantera frågan. Varför? För det är en verklighet. Tyvärr, det kommer finnas många personer som kommer döpa sig som inte är troende. Tyvärr. Vi har inte en felfri syn in i människors liv och ser om de är troende eller inte, eller hur? Och därför kommer det finnas vissa som döps utan tro. Vi kommer alltid att döpa felaktigt. Så det är en verklighet att det kommer finnas människor som döps utan tro, okej? Vi måste då forma en kategori för dessa personer. Vi måste kunna säga det här är vad som händer med de som är döpta utan tro. Vi måste kunna säga någonting om dem. Vad den är, det spelar inte så stor roll. Poängen är, du måste kunna säga någonting om dem. Och då måste du formulera det här på bästa möjliga sätt och ta in hela skriftens sanning om vad dopet är. Och för att förstå och tackla den här frågan, då bör vi enligt mig se hur den tidiga kyrkan tacklar den här frågan. Vi kan få väldigt mycket insikt och vi behöver inte uppfinna hjulet på nytt
Utan istället, låt oss se vad som hände i den tidiga kyrkan, hur de tänkte, och se om det låter bibliskt, om det låter rätt, om det låter logiskt, och låt oss se om vi kan anamma den tanken, tänker jag. Och det finns en perfekt händelse som kan hjälpa oss med den här frågan. Så ni kommer få lite kyrkohistoria idag. Det finns en särskild händelse i kyrkans tid där de kristna tvingades att forma en lära om detta. Och vad är den här händelsen? Det är den stora kontroversiella tjafsen eller bråken mellan de kristna och katolikerna eller ortodoxa emot donatisterna och novatianerna. Donatister och novatianer. Och låt mig ge info om vad som hände här. Ni måste förstå, de tidigaste kristna, de plågades och de förföljdes extremt mycket. De slaktades bokstavligen, de brändes upp till döds, de slängdes till lejon som deras mat och de korsfästes och de halshöggs. Det är så det var att vara kristen vid den tiden. Många kristna i den tiden fick deras kroppsdelar avskurna, deras händer, armar, fötter och ben. Och allt det här hände på grund av att de inte sa att Caesar är herre, de sa Jesus är herre. Bara för den anledningen som mördades och slaktades och torterades kristna. Okej? Under den här tiden när det finns så mycket förföljelse så fanns det vissa kristna som gav med sig. De misslyckades att bevara deras bekännelse och sa okej, Caesar är herre. De förnekade Kristus. De valde att gå den enkla vägen och förneka sin herre. Och vad var det då? Det fanns flera exempel också på att de tvingade dem, okej, för att bevisa att ni gör så, då ska ni bränna era biblar. Och de gjorde det. De brände sina biblar. Vissa av dem sa nej, jag dör hellre. Jag väljer att dö för min herre istället för att jag ska bränna hans ord. Och de dog på plats. De brändes istället för deras egna biblar. Men vissa av de här kristna brände deras biblar. För de var fega. Okej? Nu, det hände sen någonting väldigt världsomskakande. Plötsligt, från ingenstans, förföljelsen av kristna avslutas. Kejsaren själv blir kristen. Han accepterar kristendomen. Och hela romarriket nu är kristet. Kyrkor nu har total frihet att existera. Och evangeliet får nu spridas fritt utan problem. Präster får till och med undvika att betala skatt för deras yrken. De särbehandlades. Kristna fick faktiskt nu fördelar. För att, från att förföljas nu, de får fördelar i samhället. Nu, många kristna vid den här tiden, kom ihåg, de har fått deras lemmar avskurna. De har fått se deras egna barn, deras egna föräldrar, deras egna syskon bli mördade mitt framför dem. Och ibland våldtagna och ibland slaktade mitt framför deras ögon. Okej? Det här är vad kristna fick se. Tänk er nu känslan att se, låt oss säga att vi är en av dem som har blivit fått en arm avskuren och jag har sett mina föräldrar dö mördade mitt framför mig, okej? Tänk er nu se när romarriket är kristet, att se de som var fega, som förnekade Kristus och slapp alla hemskheter, komma tillbaka till kyrkan och be om förlåtelse. Tänk om de kommer och säger, förlåt oss, vi gjorde fel, vi borde inte förnekat vår herre. Vi vill be om förlåtelse. Föreställ er den känslan. Föreställ er att se er egna familj dö. För de förnekade inte Kristus. Och nu så ska de här fega som förnekade honom komma in tillbaka till kyrkan. För vissa kristna så var det här helt otänkbart. Det är en omöjlighet att de skulle kunna acceptera dem. Varför ska de som inte uppoffrat någonting för Herren få komma tillbaka till kyrkan med oss som om ingenting har hänt? Vi som har förlorat familjemedlemmar och kroppsdelar, ska vi bara acceptera dem utan någonting? Aldrig i livet, sa de. De sa att deras synd är för stor att förlåtas. Det var deras argument. Den här synden är sån grad att den är oförlåtlig. De har förlorat frälsningen och de kan inte få förlåtelse och de får inte komma tillbaka till kyrkan. Okej? Vem är de här som sa så? Det är de som kallas novatianerna. Novatianerna. Okej? De mer stabilare kristna så kontrade de med att säga nej. Herrens nåd är tillräcklig även för den synden.
Vår Gud kan förlåta till och med den synden. Och de här personerna kan få komma tillbaka till församlingen om de verkligen omvänt sig. Så novatianerna, trots att man verkligen förstår deras situation, alltså jag kan verkligen föreställa mig, jag förstår dem. Det är en hemsk grej och vem vill acceptera fega människor? Jag förstår tanken. Men de har ett fel tankesätt. Det är ändå inte okej att de ska tänka så. Vår Herres nåd är tillräcklig att förlåta. Vår Herres nåd är tillräcklig att förlåta all synd som sker i denna värld. Vilka var det som tyckte så? Novatianerna. Jaha, förlåt. De andra, det man kallar katolikerna eller ortodoxa. Det är tidiga kyrkan helt enkelt, basically. Vilka var de fega? Nej, de fega är ingen av dem. Det är så här, de är novatianer eller de som inte blir släppa in. Exakt så, precis. Så. Samtidigt som det här sker, novationer säger omöjligt att de får komma tillbaka till kyrkan, okej? Okay? De säger omöjligt. Så fanns det också en annan grupp, och det är donatisterna. Okej? Okay? Vad säger donatisterna? De säger, varenda präst som har bränt sin bibel, varenda präst som var feg och förnekade Kristus, han har inte bara förlorat sin frälsning. Han har till och med gjort ogiltiga dop, sa de. Alla personer som har döpts av en präst som har fegat ur, det dopet är ogiltigt, sa de. Vi accepterar inte en heretikers dop, sa de. Det är så de sa, okej? Så deras argument är, hur kan någon som förnekar Kristus som en falsk kristen kunna administrera ett legitimt dop? Det går inte in i deras huvud. Hur kan deras dop vara giltigt? Det är omöjligt. Vi måste döpa oss om igen, sa de. Alla vi som har blivit döpta av en falsk präst måste nu gå och döpa oss igen. Av en sann kristen. Så att vi kan få ett giltigt, legitimt dop. Alla andra som har blivit döpta av en fallen präst och inte döpa om sig, de är själva utanför frälsning. Det var deras tankesätt. Om du inte döpte om dig, låt oss säga att du fick ett dop av en fallen präst, en feg präst, och du inte döper om dig, då är du inte frälst. Du är utanför kyrkan, du är utanför frälsning, du har ingenting med Kristus att göra. Det här var donatisternas ståndpunkt. Så, donatisterna är alltså de som sa att dopen är ogiltiga om prästen som utförde dopet inte själva kristen. Och det här leder då till att jättemånga döper om sig. Just på grund av att denna anledning. De lämnade kyrkan, döpte om sig och formade sin egna kyrka. Och nu plötsligt, vad har du? Du har en kyrka som inte är omdöpt och en kyrka som alla är omdöpta. Donatisterna och alla andra liksom. Eller hur? De splittrade församlingen. Augustin. Sankt Augustin, han den här tunga teologen som jag pratar om väldigt ofta. Han såg faran av detta. Han ser donatisterna som en sekt. Han ser dem där han bara, det här är sanna heretiker. För de har splittrat hela Kristi kropp. De har förstört församlingen. Och det här är personer som vi måste strida emot. Så Augustin är väldigt, och jag menar verkligen väldigt strikt emot dessa donatister. Han säger att de här personerna, de är själva utanför frälsning. De är heretiker och vi ska ha ingenting med dem att göra. Och det var väldigt, väldigt, väldigt kraftfullt krig mellan dem. Blodigt krig mellan dem. Bara så ni förstår det. Så Augustin säger, de har inte den kristna kärleken till sina syskon. De skapar splittring och bör därför anses som heretiker. Men vad gjorde han för att tackla deras lära? Hur kontrade han dem då? Vad svarade han på deras frågor? Hur visar han att deras lära är falsk? Augustin argumenterade att om dopets giltighet är grundat i prästen, då kan ingen person känna sig trygg i sitt dop. För att tänk om senare i livet din präst faller av. Tänk om senare i livet din präst visar sig vara en heretiker. Hela din försäkran av din frälsning av ditt dop är nu grundat på en person som kan falla av. Förstår ni vad som hänt? Frälsningen har nu blivit grundad på prästernas dop. Augustin säger det är oacceptabelt. Det kan inte vara så. Vi är inte ämnade att ha denna rädsla. Att vara oroliga om vår präst kommer falla av eller inte. Att man hoppas på att ens dop är giltigt bara för ens präst agerande. Liksom. Förstår ni tanken?
Och inte nog med det, han hade ett annat argument. Han argumenterade via konceptet av nåd. Ni förstår, Augustin är väldigt, han är den som är väldigt kalvinistisk av sig. Så han är väldigt, han är jätteduktig i läran om nåd av Gud. Att den är totalt oförtjänt av Gud. Så han menar på att om dopet är beroende på någon människa, då är inte dopet längre av nåd. Det blir inte längre ett verk av Gud om dopet är beroende av en människa på det sättet donatisterna menar. Hans idé är, om nåden är ovillkorlig och den är inte baserad på människan och dopet är ett nådemedel, då kan inte dopet vara beroende på en människas inflytande. Det var Augustins argument. Så länge dopet utförs korrekt, så länge det utförs korrekt, det vill säga med vatten, i treenighetens namn och med syfte att vara ett dop. Alltså det ska inte vara ett skämt att man döper någon på skoj. Nej, man ska göra det på riktigt liksom. Så länge det sker så, då är dopet giltigt. Även om personen som utför dopet själv är heretiker. Det var Augustins ståndpunkt. Även om personen själv är heretiker, så är hans dop giltigt för den personen. Och därför på detta sätt gick han emot donatisterna väldigt mycket. Återigen, det var väldigt blodigt mellan dem. Och då formulerar Augustin idén att dopet är inte beroende av prästen eller någon annan människa, utan av själva kraften av dopet i sig. Och det här är varför ibland ni hör katoliker säga dopet är ex oper operato, av verket som är utfört. Och då menar han på att kraften av sakramentet är inte baserat på någon människa, utan av själva akten i sig. Det är det som är tanken. Vi kommer till det. Nu, det som blir intressant är att Augustin, som säger att till och med heretikers dop är legitima, eller hur? Nu är han tvungen att säga att donatisterna, som är hans största fiender, hade legitima dop. Han måste säga det för att vara konsekvent med det han säger. De är heretiker, ja, men de utför fortfarande dopet korrekt i treenighetens namn. De är giltiga deras dop. Okej? Okay? Men de är heretiker. Och de har splittrats från församlingen. Hur ska han lösa problemet? Hur kan han säga att de kan ha ett legitimt dop om de inte ens tror rätt? Nu till din fråga, Sibel. Och det är här Augustin nu formulerar en lära för att bevara sanningen. Att de kan ha ett legitimt dop utan att de blir frälsta. För de är heretiker. Donatister blir inte frälsta av det dopet. Men det är ett legitimt dop, säger han. Han sa att deras dop är giltigt men inte frälsande. För att få frälsande effekter av dop, då krävs det ju tro, eller hur? Men de har inte tro, heretiker har inte rätt tro. Då kan de inte få den frälsande effekterna av dopet. Men deras dop är fortfarande legitimt. Det här var då Augustins ståndpunkt. Det var så han sa, att deras dop, även om det inte är frälsande, det är legitimt. Det var hans poäng, okej? Okay? Hänger ni med hittills? Den här tanken utvecklas i kyrkohistorien och växer och växer och folk tänker mer, formulerar det bättre etc. Sen jag läste hur Aquinas själv formulerade den här tanken. Han säger så här: dopet har två effekter. En som är frälsande, och det är det vi har gått igenom förra bibelstunden. Men det har också en effekt som är som en slags stämpel i vår själ av Gud. Ett sigill. Denna stämpel kan inte suddas ut. När du blir stämplad så förblir den kvar i personen tills döden. Och man jämför den här stämpeln med en soldat i deras tid, hur han var. För att i deras tid, om du var en soldat, du fick en brännmärke, de stämplade dig. Och då det är på så sätt man kunde säga att du var en soldat. Hänger ni med? Och det bildade ett R och du förblir kvar med R tills du dör. Du har R hela tiden, eller hur? Och det är lite det så de såg på av dopet, att stämplingen av dopet. Så Aquinas säger att tron krävs för att få de frälsande effekterna av dopet. Men stämpeln, den får du oavsett om du har tro eller inte. Om man använder då verser som exempelvis Andra Korinthierbrevet
Jag missade kapitlet. I alla fall. Det står så här. Det är Gud som befäster oss och er i Kristus. Och som har smort oss. Han har även satt sitt sigill på oss och gett oss anden som en garant i våra hjärtan. Man betonar här att aposteln gör en slags distinktion mellan smörjelsen av Kristus och sigillet. Han säger, ni har blivit smorda, och då menar han på att det här är frälsande effekter. Men han säger också, han har även satt sitt sigill. Och då är det som att hans sigill är inte samma sak som hans smörjelse. Och då menar man att det finns en distinktion mellan dem. Och då säger man att de frälsande effekterna, det är en sak. Men stämpeln, sigillet, är en annan sak. Okej, ni hänger med hittills? Och då menar man på, för att bli frälst av via dopet så behövs tro. Men även om du döps utan tro så stämplas din själ av Gud. Och det här sigillet finns kvar tills vi dör. Och därför förbjöd man om dop. Och nu kanske någon av er undrar, vad är problemet med att döpa om någon? Alltså, om man gjorde ett omdop, vad är problemet med det? Svaret är vad dopet egentligen innebär. Den symbolism och funktion. Kolla hur Paulus pratar i Romarbrevet 6. Lyssna på det här. Det här är Paulus, Romarbrevet 6, kapitel 6, vers 3-4 och sen vers 8-11. Lyssna hur det låter. Paulus säger först, vet ni inte att alla vi som är döpta till Kristus är döpta till hans död? Vi är begravda med honom genom dopet till döden för att leva det nya livet liksom Kristus är uppväckt från de döda genom faderns härlighet. Men sen säger han så här. Har vi nu dött med Kristus så tror vi att vi också ska leva med honom. Och vi vet att Kristus är uppväckt från de döda och aldrig mer dör. Döden har ingen makt över honom längre. Hans död var en död från synden en gång för alla. Men hans liv är ett liv för Gud. Så ska ni också se på er själva. Ni är döda från synd och lever för Gud i Kristus Jesus. Hänger ni med symboliken här? Att dopet är en engångshändelse för du dör bara en gång med Kristus och uppstår med honom. Kristus dör inte flera gånger. Han har dött en gång för alla. Och det är därför dopet är då en engångshändelse. Förstår ni tanken? För att vi dör med Kristus i dopet och uppstår med honom. Förstår ni vad som händer då om man döper om sig? Idén blir då att vi dör flera gånger med Kristus. Och då det skulle innebära att på något vis att man symboliserar att Kristus själv dör för synd flera gånger. Om och om igen. Och det är det som är faran med omdop. Det förstör hela tankesättet bakom och symboliken bakom dopet. Okej, om första dopet inte gjordes korrekt. Alltså om det inte är kristet dop. Vad har du gjort fel? Vad menas då med kristet dop? Menar du att det skedde exempelvis på skoj? Nej, så som du säger. Man skulle döpa sig. Precis, precis. Ja. Om inte det är första dopet. Då skulle man säga att det där var inget dop alls. Okay. Då skulle man säga att det där var ingenting. Det där var bokstavligen ingenting. Så, för att sammanfatta allt jag har sagt hittills. Tron är nödvändig för dopets frälsande effekter. 2. Flera människor har döpts utan tro. 3. Dopet är inte beroende av människan för att den ska vara legitim. Och 4. Dopet får inte upprepas. Och vad är slutsatsen då? När vi döps så får vi 2 effekter om den utförs som den är menad. Det vill säga när en frälst människa som är troende döps. Då får man Guds sigill på sig själv och man blir rensad från sina synder och får frälsande nåd att motstå synd och bli medlem i församlingen. Men har du inte en frälsande tro och döps felaktigt, då får du inte den frälsande nåden av dopet, men du får ändå stämpeln i din själ för att dopet är fortfarande legitimt. Och därför ska du inte döpas om igen. Om man använder bilden återigen av en soldat. Ni vet soldater som jag sa, det blev ett märke på dem när de blev soldater. Och de sa, föreställ er en soldat och han blir en landsförrädare. Han lämnar armén och han blir en landsförrädare. Okej? Okay? Och sen så ångrar han sig och han kommer tillbaka.
Han säger förlåt mig så mycket. Jag ber om ursäkt. Jag har varit en landsförrädare. Jag ber om ursäkt. Kan jag få komma tillbaka till armén? De tog tillbaka honom. Men de gav inte honom ett nytt märke för det. Han har kvar märket sen första gången. Eller hur? Och det är det som är tanken. Det är det som händer med ett dop. De här tankarna, syskon, det leder då till flera olika slutsatser i praktiken. Och låt mig ge flera exempel så ni förstår hur man tänker. Exempel 1. Säg att en person var döpt i en donatistisk kyrka. Men han senare i livet, han inser att oj, min kyrka är heretisk. Min kyrka är fel. Så han lämnar donatisterna och han blir medlem i den sanna kyrkan. Vad gjorde man med en sån person? Döpte man honom igen nu för att han har plötsligt fått en frälsande tro? Då var svaret absolut nej. Han har redan blivit legitimt döpt, även om det var hos heretikerna. För att dopet är inte en gärning från oss. Det är en gärning från Gud själv. Och Gud har märkt personen i hans själ. Exempel 2. Säg om en person har blivit döpt i en sann kyrka. Okej? Personen antog att han var troende. Men sen inser att han inte hade frälsande tro. Utan han blev frälst senare när han levde i församlingen. Han märker att jag hade inte en sann tro när jag döpte mig först. Ska han då döpa om sig? Nej. För hans dop, även om det inte var frälsande då, så har den fortfarande gett honom stämpeln. Och han ska därför inte döpas om igen. Han har fått dopets frälsande effekter senare i livet. Hänger ni med? Glasklart. På så sätt så döpte man faktiskt aldrig om någon som var döpt, legitimt döpt. Nu, bara så ni förstår. Jag har själv formulerat ett tankesätt som är exakt så här innan jag läste Augustin Aquinas om det här. Innan jag läste Augustin och Aquinas på de här tankarna som de har, formulerade jag faktiskt egen bild av dopet på det här sättet exakt. Jag använde inte stämpel. Jag sa inte att det var en stämpel som gavs etc. Jag hade lite andra tankar och idéer, koncept. Men idén är densamma. Jag argumenterade precis samma sätt som Augustin och Aquinas. Och ni anar inte vilken glädje jag fick när jag insåg att jag tänker som dem. Det är fett härligt att se att jag tänker i alla fall som stabila kristna män tidigare. Nu syskon. Baptister idag gillar inte den här tanken. Baptister idag är emot det jag har sagt idag. De säger om man inte har frälsande tro, då är det inte ett legitimt dop. Och vi som var i Göteborg senast fick smaka på detta väldigt mycket. Och vi fick inte delta i nattvarden. Vi var i Göteborg men vi fick inte delta i nattvarden på grund av att de inte anser oss som döpta. Vi är barndöpta. Vi är barndöpta allihopa och de anser alltså att vi inte är döpta. Och vi håller med dem att om man inte är döpt, då får man inte ta nattvard. Så de utför sin praxis korrekt. Men jag menar på att deras tanke i grunden är fel. Så de skulle gå med på att döpa om? Yes, det skulle de. De skulle mena på att vi inte ens är döpta, så vi behöver döpas. Så, våra baptistiska syskon ser alltså tron inte bara nödvändig för att få dopets frälsande effekter. De menar på att tron behövs för att det ens ska vara ett dop. Och det är därför våra syskon Poja, pastor Johnny och alla andra baptister önskar att vi döper om oss som har blivit barndöpta för att vi inte hade någon tro då. Enligt dem var det ingenting annat än ett tomt bad som hände. Men låt mig förklara problematiken med det här tankesättet. Det här är min kontring mot dem. Låt mig förklara hur problematiskt det blir. Om dopet är bara giltigt om det finns en sann tro, då kan vi aldrig vara säkra att vi får se och delta i ett genuint dop. Vi kan aldrig vara 100% garanterade om en person är genuint troende eller inte, eller hur? Och då kan vi inte heller vara genuint säkra på att dessa personers dop är dop. Varenda dop som vi ser framför oss, vi kan inte vara säkra på att det har varit ett dop. Varför? För det finns en risk att han som döper sig inte är troende. Vi ser ju inte in i människans hjärtan, eller hur? Så med deras synsätt menar jag på att man aldrig kan vara säker på att man har faktiskt upplevt ett dop. Aldrig. För att man kan inte vara säker på om en person är troende eller inte. Hänger ni med tanken? Och jag tycker det är väldigt problematiskt att inte ens kunna våga säga att, eller
De självklart skulle inte hålla med mig här. Men jag menar på att det är en logisk slutsats. Om du menar på att utan tro att det inte ens är ett dop alls. Hur kan du vara säker på att det sker ett dop framför dig om du inte ser honom, om du inte vet om han är troende eller inte? Ingen är med tanken. Så därför menar jag på att det finns, i deras tankesätt så finns det alltid en risk att det är bara ett fånigt bad man ser framför sig och inte ett dop. Två, det andra problemet. Flera personer har flera gånger i ens liv varit osäkra på sin tro. Det finns fall där en person har lämnat kyrkan och kommit tillbaka, lämnar igen och kommer tillbaka igen, lämnar igen och kommer tillbaka igen. Ska man döpa den personen varje gång han kommer tillbaka för han inte hade en genuin tro från början? Tyvärr faktiskt, det finns vissa som menar på ja, man ska göra så. Så det finns vissa som har döpts 4-5 gånger. Och jag menar på att det förstör hela symboliken av dopet. Det är helt meningslöst nu. Nu är dopet inte ens, det har förstörts helt enkelt med det tankesättet. Och sen, det är kanske det största problemet. Eller, först, vi tar tre. Dopet förlorar dess objektiva grund. Hur kan vi säga att dopet är Guds verk om hela verket är beroende om vi tror? Om dopet blir ett dop, om vi gör någonting, då är inte dopet ett nådemedel, det är en gärning vi gör. Förstår ni tanken? Det förstör hela konceptet att det är någonting Gud gör mot oss. Om vi säger att dopet bara blir ett dop om vi tror, då blir hela dopets natur grundat i oss och inte i Gud längre. Förstår ni tanken? Nu, det är vi som gör ett dop. Det är inte Gud som döper oss. Det är vi som gör det. Allt handlar nu på det subjektiva. Och det förstör det objektiva faktorn. Hänger ni med? I grund och botten, jag skulle mena på att om man har en sån förståelse så har man en fundamental felförståelse i hur nåd och tro fungerar. Ni förstår, tron i sig själv är någonting som inte orsakar något. Vår tro är någonting som mottar någonting, men den orsakar inte någonting själv. Kommer ni ihåg, jag sa att tro kan också beskrivas som att man tar emot någonting. Johannes beskriver att de som tog emot honom, ni vet, när vi läste i Johannes evangeliet, de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Att ta emot honom är att tro. Så tro är någonting som du mottagar, men du orsakar inte någonting med det. Det är ingen effekt som sker av det, av tron i sig. Hänger ni med? Det är inte en aktiv gärning, det är en passiv gärning. Förstår ni vad jag menar med dessa termer? Så därför, tron kan inte orsaka någonting. Den kan inte börja göra en sak som... Förstår ni tanken? Och det är därför jag säger, tron kan inte orsaka ett dop. Tron mottager nåden som finns i dopet. Den tar emot nåden. Den orsakar inte nåden där. Det är där jag menar på är grundfelet i deras tankesätt. De menar på att utan tro så är det ingenting alls. I slutändan med det tankesättet då menas det att det är tron som orsakar nåden där. Och jag menar på att det är ett fundamentalt fel i hur nåd och tro fungerar i sig. Det är mitt starkaste argument mot deras syn. Därför säger jag, syskon, nej, dopets legitimitet är oberoende av vår tro, precis som kyrkan alltid har sagt. När vi döps, även om vi inte har tro, så stämplas vi i vår själ och vi behöver inte döpas om igen. Men ett dop utan tro frälser inte alls. Tvärtom, det är fördömande. Och därför är mitt argument, när det kommer till barndop, trots att barnet inte är troende så menar vi fortfarande att det är ett legitimt dop. Varför? För att tron är inte nödvändig för att dopet ska existera. Och då kanske någon undrar, okej, men varför döper vi inte barnen? Om deras dop är fortfarande legitimt, som jag har sagt, varför döper vi inte barn? Det skulle vara konstigt att inte göra det om det är legitimt. Och då är mitt svar så här.
Bara för att dopet är legitimt så betyder det inte att det är rätt. Jag säger att fortfarande att barndopet är syndigt. Väldigt syndigt. Och jag kommer, det kommer vi gå in på nästa bibelstund. Jag menar på att när man döper barn så missbrukar man en av Herrens sakrament på ett sätt som den inte var ämnad att användas. Bara för att dopet är legitimt utan tro så är inte dess design och syfte att vara utan tro. Den är ämnad att vara för en troende. Det är hela funktionen av den liksom. Gud menade inte att den skulle ges till personer som inte tror. Det är därför vi ser i skriften, det är bara troende som döps. Skriften beskriver dopet alltid som frälsande. Varför? För att den antar att personen är troende. Det grundas i där. Men, kan någonting vara legitimt, men också syndigt? Är inte det motsägelsefullt? Nej, det är inte det. Och jag kan faktiskt ge ett perfekt exempel på detta. Ett syndigt giftermål. Säg exempelvis, det finns en kristen person som gifter sig med en icke-kristen person. Okej? Okay? Om ni frågar mig, är det rätt? Jag svarar absolut nej. Den jätteallvarlig synd den här kristna har begått. Okej? Okay? Det är jätteallvarligt fel att gifta sig med en icke-kristen. Är det syndigt? 100% att det är syndigt. Är det rätt att delta i ett sådant bröllop? Enligt mig absolut inte, för det är ett syndigt bröllop. Men frågan är de personerna nu inte gifta? Jo, de är gifta. De behöver inte gifta om sig när ena personen blir troende senare i livet. De är gifta och det är legitimt giftermål trots att det var syndigt. Hänger ni med min liknelse av det här? Så vi erkänner dem som gifta trots att de gifte sig syndigt. Och det är så vi ser på barndom. Vi säger, vi erkänner dem som döpta trots att de blev döpta på ett syndigt sätt. Hänger ni med tanken? Och därför, på grund av att det är syndigt, så är det inte någonting man ska delta i och inte heller någonting man ska uppmuntra. Men lyssna nu på problemet. Jag vill också ge ett annat problem med vad som händer om du säger att tron är det som orsakar dopet. Utan tro så finns ingen dop, som våra baptistiska bröder säger. Låt mig ge ett till stort dilemma de har. Om vi säger att barndop inte är något dop alls, utan det är bara en dusch för barnet, som de påstår att det är. Då finns det en enorm allvarlig konsekvens de måste ta. Det innebär att den största majoriteten av alla kristna i hela kyrkohistorien har inte varit döpta. För ni måste förstå, syskon. Från år cirka 400 till 1600-talet, 1500-talet. Det är ett spann över 1000 år. Över 1000 år i den perioden, det fanns i princip, man kan säga, att alla var barndöpta. Ingen döptes troende. Alla döptes som barn. Självklart, det finns konvertanter som döptes troende. Låt oss säga muslimer som blev kristna. De döptes ju som troende. Men en gigantisk majoritet av alla var barndöpta. Okej? Okay? Om dopet är så... Alltså, är så beroende av vår tro, då menar du på att alla de här personerna i över 1100 år har inte varit döpta. Du måste säga så. Och lyssna nu på hur problematiskt det här egentligen är. Syskon, jag har förklarat dopet för er och jag har sagt att det är väldigt viktigt för vår frälsning. Jag sa att dopet är ingången till kyrkan. Dopet är det som ger oss en andlig kraft att säga nej till synd, eller hur? Dopet är det som symboliserar vår död och uppståndelse med Kristus. Det är det som ger oss en tillgång till nattvarden. Det är det som gör så att vi får ta del av nattvarden. Om du inte är döpt, du får inte ta del av nattvarden. Okej? Okay? Om det här är sant, vad säger det om alla dessa kristna i över 1000 år? Har alla de här kristna
missat denna underbara nåd som finns i dopet? Ska vi säga att alla de här inte blev döpta och de blev inte medlemmar i den synliga kyrkan? Ska vi säga att alla de här förlorade dopets frälsande effekt? Ska vi säga att alla de här deltog av nattvarden syndigt varje gång? Förstår ni problematiken i detta? Du måste gå den vägen. Du måste säga att personer, kristna syskon, i över 1100 år har inte varit döpta, de har inte varit medlemmar i församlingen, de har inte tagit nattvard på korrekt sätt. De är knappt kristna, om man säger så. Det enda, jag säger så här, den enda positionen som vågar säga att alla de är inte döpta, det är den positionen som ser på dopet som en tom symbolisk akt. Om du bara ser dopet som en symbolisk ritual du gör liksom. Om det är din syn på dopet, vad spelar det för roll att 1000 år har kyrkan har missat det? Då är det inte så allvarligt. Men om dopet är som vi menar det, att det är så viktigt för en kristne, att vi skulle säga att den som inte är döpt inte ens är kristen. Vi går ju så långt. Om vi har en sån syn på dopet, hur kan man då säga att över 1000 år har ingen varit döpt? Jag vågar inte ta den positionen. Det är ofattbart att ens ha en sån syn enligt mig. Jag kan inte förstå hur det går ihop med ens teologi. Vad säger de? Vad gör de? De säger bara att de inte är döpta. De vet att det är jobbigt. Och de säger att ja, det är sant, det är jobbig position att ta, men det är det enda... Jag kommer ihåg Johnny sa något i stil med att det här är min förståelse av skriften, jag kan inte göra något annat. Och jag har respekt för det också. Alltså, jag tycker om att de vägrar vika undan vad de tycker finnas i skriften. Men jag menar på att, förstår ni inte att det här leder till ett stort problem? Alltså, ja, för mig, jag vill säga, jag kan inte köpa det. Jag tycker inte det håller, tyvärr. Ni kan gärna ha diskussioner med dem och fråga lite mer så här, hur tänker ni kring det här? Se hur de svarar. Så min poäng är alltså, om man ser på dopet som jag har beskrivit den, att det är ingången till kyrkan, att den är andligt verksam i våra liv, och då kan jag verkligen inte se, och jag kan inte säga att ingen har döpts i över 1000 år. Det skulle vara absurt att det skulle vara så. Och det är därför, syskon, jag håller mig till positionen som säger att barndop, även om den är syndig, även om det inte borde ha skett, så gavs ändå stämpeln till dessa små barn. Dopets frälsande kraft, däremot, når personerna senare i livet när de kommer till tro. Så dopets frälsande kraft, allt som jag beskrivit, kommer till dem när de väl tror. Eller aldrig, självklart. Om de inte kommer till tro, då får de inte det. Så för att sammanfatta min position idag, och den här synen vi kommer anamma i vår församling, om ingen av er lyckas bevisa någonting att jag har sagt helt fel liksom. 1. Tro behövs för att motta den frälsande nåden av dopet. Men tron behövs inte för att bli stämplad av dopet, sigillet. 2. Barn som döps blir stämplade, men de får inte frälsande effekter av dopet förrän personen i fråga blir troende sen. Och 3. Barndop är därför legitima, men syndiga och ska inte ses lätt på. Vi måste ta avstånd från syndiga och missbrukade sakrament. Och det är faktiskt nästa bibelstund då jag ska gå in i allvaret av denna synd. För det är ingen lätt synd att döpa barn enligt mig, trots att det är legitimt. Tack för dagens. Thank you.